Mossa, mossa på er alla människobarnen. Hur är det idag då? Idag ska vi läsa om lockfågeln. Söndagen den 17 april handlar det om. Ett par dagar senare var Jarro så frisk att han kunde flyga genom hela stugan. Han blev då mycket smekt av matmorden. Och den lilla gossen sprang ut på gården och plockade åt honom de första grässtråna som hade kommit upp. När matmodern smekte honom tänkte Jarro att fastän han nu var så stark att han kunde flyga ner till Tåkern när som helst skulle han inte vilja skiljas från människorna. Han hade ingenting emot att stanna hos dem hela sitt liv. Men tidigt den morgon la matmodern över Jarro en grimma eller snara som hindrade honom från att bruka vingarna och lämnade honom där på till drängen som hade hittat honom ute på gården. Drängen stack honom under armen och gick ner till Tåkern med honom. Isen hade smält bort medan Jarro hade varit sjuk. Den gamla torra fjolårsvassen stod ännu kvar utmed stränder och holmar, men alla vattenväxter hade börjat skjuta skott ner i djupet. Och de gröna topparna hade hunnit upp till vattenbrynet. Och nu var nästan alla flyttfåglarna hemkomna. Spovarnas krökta näbbar tittade fram ur vassen. Doppingarna gled omkring med en ny fjäderkrage om halsen och bekassinerna höll på att plocka ihop strån till sina reden. Drängen gick ner i en eka, la Jarro på båtbottnen och började söka sig ut på sjön. Jarro som nu hade vant sig med att bara vänta gott av människorna sa till Cesar som också var med att han var mycket tacksam mot drängen därför att han förde honom ut på sjön. Men drängen behövde inte hålla honom så hårt fängslad för han ämnade inte flyga bort. Härpå svarade Cesar ingenting. Han var mycket fåordig den här morgonen. Det enda som föreföll Jarro en smula underligt var att drängen hade tagit med sig sin bössa. Han kunde inte tro att någon utav de goda i bondgården skulle vilja skjuta en fågel. Cesar hade dessutom sagt honom att människorna inte jagade så här års. Det är förbjuden tid, han sagt. Fast det naturligtvis inte gäller för mig. Drängen for emellertid ut till en av de små vassomkransade dyholmarna. Där steg han ur båten, drog ihop gammal vass till en stor hög och la sig ner bakom den. Jarro fick med grimman över vingarna och tjudrad vid båten med ett långt snöre vandra omkring ute på grundet. Plötsligt fick Jarro syn på några av de unga andrakarna i vilkas sällskap han förr i världen hade sträckt sig framåt och över sjön. De var långt borta, men Jarro kallade dem till sig med ett par höga rop. De besvarade dem och en stor vacker flock närmade sig. Redan innan de var framkomna började Jarro berätta dem om sin underbara räddning och om människornas godhet. I detsamma smällde två skott bakom honom. Tre änder sjönk döda ner i vassen och Cesar plömsade ut och fångade upp dem. Då förstod Jarro. Människorna hade räddat honom för att kunna använda honom som lockfågel. Och det hade också lyckats dem. Tre änder hade dött för hans skull. Han tyckte att han ville dö av blygsel. Han tyckte till och med att hans vän Cesar såg föraktfullt på honom. Och när de kom hem till stugan vågade han inte lägga sig att sova bredvid hunden. Nästa morgon fördes Jarro återigen ut på grundet. Också denna gång fick han snart syn på några änder. Men när han märkte att de flög emot honom ropade han till dem. Bort!
Bort, akta er! Far åt annat håll. Det ligger en jägare gömd bakom vasshögen. Jag är bara en lockfågel. Och han lyckades verkligen hindra dem från att komma inom skotthåll. Jarro hade knappt tid att smaka på ett grässtrå, så upptagen var han av att hålla vakt. Han ropade ut sin varning så snart en fågel närmade sig. Han varnade till och med doppingarna fastän han avskydde dem, därför att de tränger ut änderna från deras bästa gömsel. Men han ville inte att någon fågel skulle råka i olycka för hans skull. Och tack vare Jarros vaksamhet måste trängen fara hem utan att få lossa ett enda skott. Detta oaktat såg Caesar faktiskt mindre missnöjd ut än förra dagen. Och när kvällen kom så tog han Jarro i sitt gap, bar honom bort till spisen och lät honom sova mellan framtassarna. Men Jarro trivdes inte mer i stugan utan var djupt olycklig. Hans hjärta led av tanken att människorna aldrig hade älskat honom. När matmor och den lille gossen kom fram för att smeka honom stack han in näbben under vingen och låtsades att han sov. Flera dagar hade Jarro fortsatt sin bedrövliga vakttjänst och han var redan känd över hela tåken. Då hände det en morgon medan han som vanligt ropade: "Ta er i akt, fåglar, kom inte nära mig. Jag är bara en lockfågel." Att ett doppingbo kom flytande fram mot grunden där han stod bunden. Detta var inte något synnerligen märkvärdigt. Det var ett bo från förra året och eftersom doppingbon är så byggda att de kan flyta på vattnet som båtar händer det ofta att de kommer i drift ut på sjön. Men Jarro blev ändå stående och tittade på boet. Därför att det kom så rätt fram mot holmen att det såg ut som om någon hade styrt dess färd över vattnet. När boet kom närmare såg Jarro en liten människa. Den minsta han någonsin sett satt i boet och rodde det framåt med ett par pinnar. Och denna lilla människa ropade till honom: "Gå så nära till vattnet som du kan, Jarro. Håll dig flygfärdig. Du ska snart bli befriad." Några ögonblick därefter låg doppingboet inne vid land, men den lille roddaren lämnade det inte, utan satt stilla, inkrupen mellan kvistar och strån. Jarro höll sig också nästan orörlig, han var alldeles förlamad av ängslan för att befriaren skulle bli upptäckt. Det nästa som inträffade var att en flock vildgäss kom flygande. Jarro vaknade då till besvinning och varnade dem med höga rop, men de flög trots detta flera gånger fram och tillbaka över grundet. De höll sig så högt upp att de var utan skotthåll, men drängen lät ändå förleda sig att skjuta ett par skott efter dem. Dessa skott var inte väl avlossade, förrän den lille parven sprang i land, drog en liten kniv ur slidan och skar sönder Jarros grimma med ett par raska snitt. "Flyg nu din väg, Jarro, innan karlen hinner ladda om," ropade han, under det att han själv sprang ner i doppingboet och stötte från land. Jägaren hade haft blickarna riktad mot gässen och hade inte märkt att Jarro hade blivit befriad. Men Caesar hade bättre följt med vad som hände. Och just när Jarro lyfte vingarna störtade han fram och grep honom över nacken. Jarro skrek ömkligt. Men parven som hade befriat honom sa med största lugn till Caesar: "Om du är lika hederlig som du ser ut så kan du väl inte vilja tvinga en bra fågel att sitta här och locka andra i olycka." När Caesar hörde dessa ord grinade han stickt med överläppen. Men om ett ögonblick släppte han Jarro. "Flyg, Jarro," sa han. "Du är sannerligen för god för att vara lockfågel. Det var inte heller därför som jag ville hålla dig kvar, utan för den skull att det blir tomt i stugan efter dig." Och det blev verkligen tomt i bondstugan efter Jarro. Hunden och katten fann tiden lång när de inte hade honom att tvista om. Och matmor saknade det glada snatter som hade låtit höras var gång hon kom in i stugan.
Men den som längtade mest efter Jarro var den lilla gossen Per-Ola. Han var bara 3 år och enda barnet, och i hela sitt liv hade han inte haft en sån lekkamrat som Jarro. När han fick höra att Jarro hade återvänt till Tåken och Änderna kunde han inte låta sig nöja med detta, utan tänkte jämt på hur han skulle få honom tillbaka. Per-Ola hade talat mycket med Jarro medan denne låg stilla i sin korg, och han var vis om att anden förstod honom. Han bad mor att hon skulle föra honom ner till sjön för att han skulle få råka Jarro och övertala honom att vända tillbaka till dem. Mor ville inte lyssna till detta, men den lille övergav inte sin plan för den skull. Dagen efter den, då Jarro hade försvunnit, sprang Per-Ola ut på gården. Han lekte ensam som vanligt, men Cesar låg på trappan, och när mor släppte ut gossen så hade hon sagt: se efter Per-Ola, Cesar. Och om nu allt hade varit som vanligt hade Cesar också åtlytt befallningen, och gossen hade blivit så väl övervakad att han inte hade lupit den ringaste fara. Men Cesar var så inte lik i de dagarna. Han visste att bönderna som bodde ut med Tåken hade täta överläggningar om sjösänkningen, och att de nära nog hade beslutat den. Änderna skulle bort och Cesar skulle aldrig mer kunna få en ärlig jakt. Han var så upptagen av att tänka på denna olycka att han inte kom ihåg att vaka över Per-Ola. Och den lille var inte väl lämnad ensam på gården förrän han insåg att nu var det rätta stunden att kommen att gå ner till Tåken och tala med Jarro. Han öppnade en grind och vandrade ner mot sjön på den där smala stigen som löpte fram över maderna. Så länge som man kunde se honom hemifrån gick han långsamt, men sen ökade han farten. Han var mycket rädd för att mor eller någon annan skulle ropa åt honom att han inte fick gå. Han ville ju inte göra något ont, bara övertala Jarro att komma tillbaka. Men han kände på sig att de där hemma inte skulle ha gillat företaget. När Per-Ola kom ner till sjöstranden ropade han flera gånger efter Jarro. Därpå stod han en lång stund och väntade. Men ingen Jarro visade sig. Han såg flera fåglar som liknade gräsanden, men de flög förbi utan att låtsa om honom, och alltså kunde han förstå att ingen av dem var den rätta. När Jarro inte kom till honom tänkte den lilla gossen att han säkert skulle finna honom lätt om man begav sig ut på sjön. Det fanns flera goda farkoster vid stranden, men de var fastbundna. Den enda som låg lös och ledig var en gammal gisten eka som var så dålig att ingen tänkte på att begagna den. Men Per-Ola krånglade sig upp i den utan att bry sig om att det stod vatten över hela botten. Han orkade inte bruka årorna, men istället satte han sig att vagga och gunga i ekan. Säkert hade ingen stor människa lyckats att föra ut en eka på Tåken på det sättet, men när vattenståndet är högt och olyckan är framme har små barnen förunderlig förmåga att komma ut i sjöss. Per-Ola drev snart omkring på Tåken och ropade på Jarro. När den gamla ekan så där vaggades ut på sjön öppnade dess springor allt vidare och vattnet riktigt strömmade in i den. Per-Ola frågade inte det minsta efter detta. Han satte sig på den lilla toften i fören, ropade åt varje fågel han såg och undrade på om inte Jarro visade sig. Till sist fick Jarro verkligen syn på Per-Ola. Han hörde att någon ropade på honom med det namn som han hade haft bland människorna, och han förstod att gossen hade gett sig ut på Tåken för att söka honom. Jarro blev outsägligt glad över att finna att en av människorna verkligen älskade honom. Han sköt ner mot Per-Ola som en pil, satte sig bredvid honom och lät honom smeka sig. De var båda två mycket lyckliga att återse varann. Men plötsligt märkte Jarro hur det stod till med ekan. Den var till hälften full av vatten och var mycket nära att sjunka. Jarro sökte tala om för Per-Ola att han som varken kunde flyga eller simma måste söka komma upp på land, men Per-Ola förstod inte.
Då dröjde inte Jarro ett ögonblick utan skyndade bort för att skaffa hjälp. Jarro kom tillbaka om en liten stund och bar då på sin rygg en liten parvel som var mycket mindre än Per-Ola. Om han inte hade kunnat både tala och röra sig skulle gossen ha trott att det var en docka. Och den lilla parveln befallde Per-Ola att genast ta upp en lång smal stör som låg på botten av ekan och försöka staka denna fram mot en av de små vassholmarna. Per-Ola lydde honom och han och parveln hjälptes åt att driva fram ekan. Med ett par tag var de framme vid en liten vassomkransad holme och nu blev Per-Ola tillsagt att han skulle gå i land. Och just i samma stund som Per-Ola satte foten på land fylldes ekan med vatten och sjönk till botten. När gossen såg detta kände han sig viss om att far och mor skulle bli mycket onda på honom. Han skulle ha börjat gråta om han inte strax hade fått annat att tänka på. Det kom nämligen en flock stora gråa fåglar och slog ner på ön. Och den lilla parveln tog honom fram till dem och berättade för honom vad de hette och vad de sa. Och detta var så roligt att Per-Ola glömde bort allting annat. Emellertid hade folket i bondgården märkt att gossen var försvunnen och hade börjat söka efter honom. De letade igenom uthusen, tittade i brunnen och såg efter i källaren. Sen gick de ut på vägar och stigar, vandrade till granngården för att höra om han hade förirrat sig dit och spanade efter honom också nere vid tåken. Men hur de än sökte kunde de inte finna honom. Cesarhunden förstod mycket väl att husbondsfolket letade efter Per-Ola, men han gjorde inte något för att föra dem på rätt spår. Istället låg han stilla som om hela saken inte hade angått honom. Längre fram på dagen upptäckte man Per-Olas fotspår nere vid båtstaden. Och så kom man att tänka på den gamla gissna ekan inte längre låg kvar vid stranden. Då började man förstå hur allt sammans hade gått till. Husbonden och hans drängar sköt genast ut båtarna och for för att söka efter gossen. De rodde omkring på tåken ända till sena kvällen utan att se den minsta skymt av honom. De kunde inte tro annat än att den gamla farkosten hade sjunkit och att den lille låg död på sjöbotten. På kvällen drev Per-Olas mor omkring på stranden. Alla andra var övertygade om att gossen var drunknad, men hon kunde inte förmå sig till att tro detta utan hon sökte honom alltjämt. Hon sökte inne mellan vass och säv, gick och gick på den sanka stranden utan att tänka på hur djupt hon sjönk med foten och hur våt hon hade blivit. Hon var outsägligt förtvivlad. Hjärtat värkte i hennes bröst. Hon grät inte men vred sina händer och ropade på sitt barn med hög klangande röst. Runt omkring sig hörde hon svanors och änders och spovars skrik. Hon tyckte att de följde efter henne och klagade och jämrade också det. De måste visst ha en sorg eftersom de jämrar sig så, tänkte hon. Men så kom hon ihåg det. De var ju bara fåglar som hon hörde klaga. De hade väl inga bekymmer. Det var besynnerligt att de inte tystnade efter solnedgången. Men hon hörde alla de oräkneliga fågelskarorna som fanns omkring tåken ge upp skrik på skrik. Flera av dem följde efter henne vart hon gick. Andra kom susande förbi på snabba vingar. Hela luften var full av klagan och jämmer. Men den ångest som hon själv bar på öppnade hennes hjärta. Hon tyckte att hon inte stod så långt borta från alla andra levande varelser som människor annars gör. Hon förstod mycket bättre än någonsin förut hur fåglarna hade det. De hade sin jämna omsorg för hem och barn, de som hon. Det var nog inte så stor skillnad mellan dem och henne som hon hittills hade trott. Så kom hon att tänka på att det var så gott som beslutat att alla dessa tusental av svanor och änder och lommar skulle mista sina hem här vid tåken. Det blir nog bekymmersamt för dem, tänkte hon.
Var ska de sedan föda upp sina ungar? Hon blev stående och grubblade på detta. Det syntes vara ett gott och behagligt verk att förvandla en sjö till åker och äng. Men det fick vara en annan sjö än Tåken. En annan sjö som inte var hem för så många tusental av djur. Hon tänkte på att det var nästa dag som beslutet om sjösänkningen skulle fattas. Och hon undrade om det var den för den skull som hennes lilla gosse hade kommit bort just idag. Om det var Guds mening att sorgen skulle komma och öppna hennes hjärta till barmhärtighet just idag, innan det var för sent att avstyra den grymma handlingen. Hon gick hastigt upp till gården och började tala med sin man om allt detta. Hon talade om sjön och om fåglarna och sa honom att hon trodde att Perolas död var ett Guds straff över dem båda. Och hon märkte snart att han var av samma mening som hon. De ägde redan en stor gård, men om sjösänkningen kom till stånd skulle en så vidsträckt del av sjöbotten tillfalla dem att deras egendom blev nära fördubblad. Därför hade de varit ivrigare för företaget än någon annan av strandägarna. De övriga hade varit ängsliga för omkostnaderna och ängsliga för att torrläggningen inte skulle lyckas bättre nu än för förra gången. Perolas far visste med sig att det var han som hade förmått dem att gå med på företaget. Han hade använt all sin övertalningsförmåga för att kunna lämna sin son en dubbelt större gård än hans far hade lämnat honom. Han stod nog nu och undrade om det låg någon Guds mening under detta att Tåken hade tagit sonen ifrån honom dagen innan han skulle skriva kontrakt om dess torrläggning. Hustrun behövde inte säga många ord till honom förrän han svarade: "Det kan hända att Gud inte vill att vi ska rubba på hans ordning. Jag ska tala med de andra om detta imorgon och jag tänker att vi beslutar att allt får vara som det är." Medan husbondfolket talade om detta låg Cesar framför spisen. Han lyfte huvudet och lyssnade mycket noga. När han tyckte sig vara säker på sin sak gick han fram till matmodern, fattade tag i hennes kjol och föste henne mot dörren. Men Cesar då, sa hon och ville göra sig lös. Vet du var Perola är? Utbrast hon därpå. Cesar skällde glatt och kastade sig mot dörren. Hon öppnade den och Cesar rusade och stad ner mot Tåken. Matmodern var så säker att han visste var Perola fanns att hon bara sprang efter. Och inte förrän de hade kommit ner till stranden, då hörde de barnagråt utifrån sjön. Perola hade haft den roligaste dagen i sitt liv tillsammans med Tummetott och fåglarna. Men nu hade han börjat gråta därför att han var hungrig och mörkrädd. Och han blev glad när far och mor och Cesar kom och hämtade honom. Det var det för ikväll. Natti natti på er.